fan är det någon som har en joint? Fixar du? Vad fan är det? Fixar du senast inte för mig? Vad fan? Thank you.
Julian, to the floor. Zimmer. Hang on, what's that? World club. Quick, you're there. You want him? Him? Right, do what's that? Go out! Go out!